Då är vi hos CCM och träffar Micke som är ansvarig för målvaktslinjen där CCM släpper en ny Axis-serie. Berätta lite om den. Ja, det är en helt ny serie då som ersätter vårt Premier 2 som vi har haft väldigt länge då. Axis, helt ny serie, mer modern, lättvikt och styvt då. För målvakten som vill göra sig så stor som möjligt. Styva benskydd, sitter löst på benet. Vad menar du med att de sitter löst? Berätta. Jo, så det är ett skydd som är en styvare profil i jämfört med våran andra linje som är E-Flex 4. Där du har ett hårt benskydd som gör att när de går i position ska sitta löst och skjuta ifrån returerna. Medan E-Flex som är ett mjukare skydd sitter tajt på benet som gör att du vill kontrollera returerna, bibehålla dem. Så ju styvare benskyddet är, desto lösare sitter det på benet. Och det var den här serien som premiärsläpptes lite till JVM där Eliasson i det svenska laget fick prova. Ja, exakt. Jesper Eliasson hade dem under JVM och de introducerades under JVM. Så alla CCM-målvakter som var med under JVM hade de nya Axis-skydden. Vad kan du mer säga om spännarna? Det är det nya Quick Motion Strap System-systemet vi har som är ett velcrobaserat system som gör att det sitter säkert på benet men fortfarande ger en responsiva när du går ner i butterfly. Nytt också för Axis-serien är flat inside eller en plan insida som gör att den ligger tajtare mot isen. Du har en 90 graders boot angle som gör att du kommer närmare mot stolpen och kan skjuta ifrån bättre när du sitter ner i butterfly och täcker i målet. Och till det här när du sitter nere vid stolpen så har du också på den nya plockhandsken ett extra skydd för detta. Berätta. Ja, så det vi har gjort här är att vi har ett helt nytt skydd på backhand som gör att målvakten kan mer naturligt sitta och täcka vid stolpen utan att behöva öppna upp och vara rädd för att det ska göra ont och få pucken på utsidan då. Vi har D3O i handen som är vårt skummaterial som är specifikt framtaget för CCM som absorberar skotten när pucken kommer. Och annars 590-vinkeln, vilket är vinkeln hur man stänger plocken då. Som gör att man har en stängning som sitter mer i mitten på handen. Och om vi förflyttar oss från plocken till klubb och stöten, berätta, vad har vi någonting nytt på den? Största skillnaden här är att den är betydligt modernare, det är en mer tunnare profil men som ger samma skydd som tidigare. Vilket gör att den även blir lättare. Du har även ett betydligt bättre skydd vid fingeravdelningen som gör att du inte behöver vara rädd för att få en puck på utsidan av fingrarna då. Men en modern stöt som gör att den är betydligt lättare än tidigare men ger samma skydd som tidigare. Och det är det viktiga i CCM:s DNA i skyddsegenskaperna. Och hela den här Axis-serien för målvakter, den finns i de väl sorterade butikerna nu under sommaren? Ja. De släpptes den 5 juni, så de flesta butiker har det redan nu idag.